Vi berättar en rad berättelser med ord, med sång, med rörelse och med skuggor och figurer. En bok, så använder man bokstäver. Problemet med dem är att de kan vara lite oroliga och svåra att hålla ordning på. Men om man får ordning på dem, då kan man använda dem till att berätta berättelser. Så tyst, stilla och duktig att mamma, pappa, läraren och alla de andra eleverna i klassen glömmer bort henne. Och en dag försvinner hon rakt in i väggen. Ja, så är det. Några kommer och några går. Och nu måste också jag ge mig iväg. Det finns barn på andra ställen, i andra byar, i andra länder som väntar på historier som ska berättas.